Den här riktiga plåten använder jag en skiftnyckel. Och den här kommer ni säkert ihåg ifrån när jag lagade harven i våras. Det är universalnyckeln till den. Och det som gäller det är att ta korta tag emellan så ingen kan orka bryta. Och när det är där, det är gött så nytt igen. Och det är inte dåligt. Då vet jag sättet på den här går och rätta såna här saker, det är att lägga av i betonggolv. Så där. Och vad ska vi tillbaka den? Vad ser glad ut. Men det behöver ni inte se när jag skruvar tillbaka den. Ni har redan sett hur jag gör när jag skruvar hit den. Eller skruvar där den. Så där. Nu ska vi ta och kapa bort den här dreten. Så. Det är borta. Nu ska jag bara slipa ner det där så det blir snyggt. Och sen ska jag på med färg. Så där. Nu tar jag bort den där. Målat där. Nu hänger sig inte slangar i den. Sen har jag gjort ordning det här. Och det gjorde jag inte som jag gjort det i två sista gångerna som det ska vara original med låsmutter mot här. Eller vad, nu mutter mot armen, så den är ett mothåll här och hit och dit, så att nej, det kommer nog hålla lika bra eller lika dåligt som det har hållit förut. Det där med det extra mutter är väl för motverket för att kränga den här, men nu ska jag kapa av slipen som det är som de ska vara på bägge sidor. Så, ny dag, nya möjligheter. Nu ska jag ta bort den här. Den här känner ni säkert igen. Det var den här som jag hade bort förra gången när vi bytte stavarna här. Nu ska den här bort för att vi ska kunna få lös cylindern här. Och förhoppningsvis har jag då tur så att jag kan komma åt och ta grepparna som sitter här. Så jag slipper att plocka sig hela gripen. För då blir jag rätt deprimerad. Men vi börjar väl. Får vi se.
Så där. Får vi hoppas att vi får kan ta greppen på den här där och så finns det en på andra sidan. Så vi får den här utan att behöva riva den det här då, för då blir det inget roligt. Han svetsar där och svetsar där. Så det hoppas jag på att jag slipper. Så. Och när jag ändå är igång här så, det här är ju de här parallelltågen som vi bytte i våras. Och den ena här har fått en ganska smäll, bra smäll här så att jag kommer få kapa upp den här och vri ut den så jag kan smörja den här. Se om vi får ut den här. Då. För att ta nippel och en T15. Torx. Det här ser ni där inne. Inte är roligt ställe att få ut dem på, men allting går väl. Den fräsch nippel där med. Då väntar vi bara på hjälp för att kunna fixa den där då. Och sen är lite andra små saker, men inga jättegrejer längre. Och det är såna här saker som gör att maskin håller bättre. Och byter ut och byter ut och byter ut. Det är ju så jämnt med maskiner. Och vi bygger om lite och modifierar lite efter vad man själv känner. Men så är det ju.